Vi ska nu ta och dyka in i världen av NPM eller Node Package Manager. Node Package Manager är en del av Node.js och NPM är verkligen en central del av modern webbutveckling av idag. Vi kommer att kika lite grann på historiken runt No.gs och kika på lite grann varför det är så pass populärt som det är. Kommer dessutom att kika på lite exempel på hur vi använder oss av framförallt NPM. NPM, eller rättare sagt Node.js, är en öppen källkodsmiljö som vi helt enkelt kan använda oss av för att köra JavaScript-kod på utanför en webbläsare. Vi behöver alltså inte någon webbläsare för att kunna köra Node.js. Normalt sett så använder vi JavaScript för att skapa interaktiva och dynamiska webbsidor och med hjälp av Node.js så kan man då köra Javascript på servern även där. Normalt sett så är ju Javascript ett programspråk som är förpassat till klientsidan av webben men med hjälp av Node.js så har vi då alla chanser att även kunna använda Javascript på serversidan. NodeJS bygger på javascript runtimen som heter V8 och det gör att eh, den är mycket mycket skalbar och eh, kan exekvera JavaScript-kod på ett mycket snabbt sätt. NodeJS är någonting som används av de flesta eh, webbsidesmakare för att kunna göra olika saker på en sajt oavsett om vi vill ha en enkel JavaScript-driven webbserver igång eller om vi vill ladda ner ett ramverk så är det helt enkelt NodeJS som ligger till grund för det här. En av många saker som vi får på köpet med NodeJS är NPM. Node package manager. Så om du inte redan har java eller NPM och Node.js installerade så smurfa iväg till NodeJS.org EN download för att ladda ner och installera NodeJS på din dator. Det är en ganska liten installation som i dagsläget i alla fall uppgår till mindre än 30 megabyte. Så om du inte har Node så pausa filmen och installera NodeJS så du har stöd för den så fortsätter vi. Sådär då. Vad är NPM för någonting? NPM är pakethanteraren som finns med som en del av NodeJS. Just den här pakethanteraren är Fantastiskt bra att använda sig av. Det är helt enkelt ett kommando som du skriver för att installera, dela, hantera JavaScript-ramverk, andra ramverk, olika former av bibliotek och mycket annat som kan tänkas finnas på webben. När du installerar NodeJS så får du som en del av NodeJS även stöd för NPM. NPM är ett kommando som finns i eh, NodeJS installationen helt enkelt. Vi skulle kunna säga att eh, om du är bekant med hur eh, Debian fungerar så på Debian finns det ett kommandoverktyg som heter APT, Advanced Package Tool. Med hjälp av APT så kan du skriva APT Install Webbserver eller APT Install eh, musikspelare och så ser du APT till att ladda hem och installera den där programvaran. APT ser även till att hålla alla Dependencies eh, intakta så om Mediaspelaren kräver något annat så kommer den att installeras dessutom. På precis samma sätt fungerar NPM. NPM är precis för webben vad apt är för en Debian baserad dator. NPM är ett kommando som du helt enkelt kan använda för att installera saker och ting och uppdatera och mycket, mycket annat på en, på en webbsida eller rättare sagt på din installation av, av webbsidan helt enkelt. Om vi <coughs> kikar lite grann på hur NPM skapades så redan 2010 så skapades en första version av NPM eller Node Package Manager. Tanken med MPM från början var att det fanns fruktansvärt många olika webbsidor. Du kunde ladda ner alla saker som fanns för dig som webbutvecklare. Det fanns tusentals projekt igång och alla projekt huserades helt enkelt på projektets egna webbsida. Det här blir naturligtvis lite småjobbigt att hålla ordning på. Att eh, få ordning på till exempel dependencies blir ju till exempel en omöjlighet när projekten är utspridda över så många platser. Eh, 2010 insåg eh, Isaac Schuletter att eh, någonting kanske kunde göras så han skapade igång Node Package Manager. NPM är en gigantisk repository av programvara. Senast jag kollade så var det över två miljoner webbprojekt som huserade på NPM och med hjälp av kommandot NPM så kan jag då få åtkomst till alla dessa. Utan att för den sakens skull behöva besöka massvis med konstiga webbsidor så använder jag bara mitt kommandrådsverktyg för att kunna installera vilket av programvarorna som helst. Allt vad Dependencies heter löser apt åt mig så om någonting är beroende av något annat så löser det sig. Så vad är det då som NPM kan erbjuda mig? Vi börjar med att installera olika saker, installera olika paket. Med hjälp av NPM så kan du då ganska enkelt installera paket som finns någonstans i ditt eh, universum. Om du behöver någonting från ramverk till bibliotek i JavaScript eller vad du än önskar så finns det med största sannolikhet redan färdigt och fixat som ett npm paket det hanterar beroenden eller Dependencies. Om ett paket behöver något annat paket så kommer NPM automatiskt att ta reda på vilket paket som behövs och ladda ner även det paketet. På det sättet så installerar du ett paket och allt som behövs för det här paketet kommer att installeras vid sidan av så att säga. NPM och versioner är också en, en bra, bra kompisar med varandra. Med hjälp av NPM så kan du då hålla koll på olika versioner av saker och ting. Du kan uppdatera din version av dittan och dattan. Och du bara skriver att du ger kommandot update till NPM Och den ser då till att uppdatera det som behövs helt enkelt. Om du är utvecklare så är det ganska lätt för dig att kunna skapa ett programvarubibliotek och med hjälp av NPM även publicera detta programvarubibliotek. Vips så blir programvarubiblioteket tillgängligt för alla som vill använda det av helt enkelt. En annan liten detalj vad det gäller NPM är möjligheten att kunna söka bland paket. Det finns en mycket omfattande sökfunktion i MPM som gör att du kan söka efter paket beroende på exempelvis paketets namn eller lite olika nyckelord som kan tänkas rymmas i paketet och mycket, mycket annat. Så MPM är ett fantastiskt verktyg för alla webbutvecklare. När det gäller NPM så finns det två stycken lägen som NPM opererar i så att säga. NPM kan operera antingen globalt eller lokalt. När någonting opererar globalt så är det systemet i sig som, som gör det hela. Om du installerar någonting globalt så blir det tillgängligt för alla applikationer i datorn. Om du installerar någonting lokalt så blir det här tillgängligt bara för den applikation, den aktuella mappen så att säga som du befinner dig i. Så om du har gjort ett litet webbprojekt eller du ska göra ett litet webbprojekt. Du befinner dig i mappen där du ska ha ditt webbprojekt. Och om du i den mappen säger NPM install och så namnet på paketet så installeras paketet i den mapp du befinner dig i för tillfället. Om du å andra sidan vill ge alla på datorn eller på servern tillgång till ett visst paket så skulle du ha sagt NPM install G som då sätter Node i det globala läget och installerar Node globalt för alla användare på servern. Så normalt sett när vi använder npm så är det inte det globala läget. Naturligtvis så är det det vanliga lokala läget som vi använder oss av. Så om vi ska installera ett paket så säger vi npm install och så namnet på paketet helt enkelt. Det finns som jag sa ett par miljoner drygt olika paket att eh, använda sig av med hjälp av NPM. NPM har tillträde till den här gigantiska repositoryn av kod som folk har gjort. Om vi tittar på de populäraste NPM-paketen som finns att tillgå så har vi längst upp på listan React som då är ett bibliotek för att Bygga användargränssnitt, framförallt one page webbapplikationer är den specifikt duktig på. Express är ett minimalistiskt och ganska flexibelt ramverk som vi kan bygga webbapplikationer på. Socket.io är gjort för realtidswebbapplikationer. Det som är lite special med Socket.io är att vi får tvåvägskommunikation mellan klienten och servern. Jag behöver inte vänta på servern eller vänta på klienten. Jag får en tvåvägskommunikation där jag helt enkelt kan prata i. Utöver de här vanligaste eller före, va, de här vanligaste ramverken helt enkelt, utöver de här vanligaste ramverkena så finns det så gott som alla HTML CSS-varianter av ramverk också. Vi kommer att använda oss av NPM för att installera alla de här ramverken som finns som en liten liten stund. Om jag vill så behöver jag inte använda NPM. Jag kan använda det gamla sättet från före 2010 och gå till respektive webbsida och ladda ner programvaran jag söker. Visst kan jag det men det har definitivt sina nackdelar. NPM är väldigt enkelt och effektivt. NPM är enkelt att installera och NPM gör det väldigt mycket enklare att ladda hem eh, olika paket, uppdatera olika paket, eh, hantera paket på det stora hela. Eh, det är extremt stort. Repository som jag söker i nästan vad jag än vill göra så finns det någon som har gjort ett repository för precis det jag hade tänkt mig i NPM redan. Använd gärna search-funktionen för att ta reda på vad det är för någonting du hade tänkt att bygga och det finns säkerligen redan färdigt där. Det finns en väldigt bra community runt NPM också gemenskapen runt NPM är mycket aktiv. Var du än har förfråga så finns det garanterat någon som kan svara på den. Och inte minst så är NPM en så pass stor spelare att det nu finns eh, inbyggt stöd i många utvecklingsmiljöer just för att hantera NPM. Så om du håller på med webben så bör du använda NPM för att installera olika programvarubibliotek. Du kommer att märka ganska snart vad smidigt det är och så mycket tid du sparar på att använda dig av NPM istället för att som man gjorde förr gå till webbsidan och ladda ner saker och ting. Lite kort då. Hur gör vi när vi använder NPM? Låt oss säga att du har en ny blank mapp som du vill använda någonting som har med NPM att göra. Så börjar du med att skriva NPM init eller Initialize i den här mappen. Det kommer att skapa en fil som heter PackageJSON som innehåller saker och ting som rör projektet. Om du sen vill tuffa vidare och installera något visst paket så skriver du NPM install och namnet på paketet. Om du vill installera paketet globalt, npm install g namnet på paketet. Du kan i din, <coughs> du kan i din Package package.json även göra olika bildskript så du kan då säga npm run och namnet på skriptet som du har gjort där också. Vill du uppdatera någonting med npm så är det också mycket, mycket enkelt. Du bara skriver npm update och vilket paket som du vill uppdatera helt enkelt. Så... <coughs> Node och npm har blivit en helt oumbärlig del av webbutveckling av idag. Eh, NPM hjälper dig att hålla koll på alla paketberoenden åt höger och vänster. Och eh, med hjälp av den här packagejson filen så får du då ett samlat ställe där det finns noterat allting som projektet du använder dig av behöver. Det gör att eh, du ytterligare kan snabba upp eh, utvecklingen av sajten som du hade tänkt att bygga. Sådär, det var allt för mig om NPM så ha det så gott. Hoppas ni har lärt er någonting idag. Hej på Svejs.